Lärarförbundets tidningsavdelning ger ut 15 olika tidningar för lärare inom olika skolformer och ämnen. Vi på Lärarnas Nyheter, sajten som bland annat är de här tidningarnas hem på nätet, bad chefredaktörerna sammanfatta året som gått, 2011. Vad kommer du att minnas mest från 2011? Ja, jag kommer att minnas från 2011 att det var det året där vi kom ut med väldigt mycket egna nyheter. Nyheter som man inte kunde läsa i någon annan media. Det kunde man läsa om i Lärarnas tidning. Bland annat så avslöjade vi ju att reformutrymmet i statsbudgeten, av de pengarna så gick bara 1,6% till skolan. När man läser andra tidningar så kan man ju få intryck av att det är mycket mer. Vi har också ringt runt till ledande miljöpartister och socialdemokrater. Och det visar sig att om det nu skulle vara omröstning i riksdagen angående vinsterna i friskolorna, då skulle en majoritet rösta mot vinsterna i friskolorna. Så att om man vill veta vad som verkligen händer i skolan och inte bara tro utan veta, då ska man fortsätta läsa Lärarnas tidning 2012. Ja, jag tycker ju att den stora diskussionen och debatten som har blivit omkring katedern som symbol på något sätt för en ganska gammaldags och bakåtsträvande skolpolitik är det som har varit mest minnesvärda i år. Och det drog ju egentligen igång med både Masih Sarembas artikelserie och med att utbildningsministern Jan Björklund gick ut och förordade en katederundervisning. Gammal, renodlad katederundervisning. Och som står ganska långt bort ifrån den syn på lärande och kunskap som vi har idag. Fördelen med det var väl att det blev en intensiv debatt och att lärarna kom till tals på ett sätt som de inte har gjort förut. Och det startade ju bland annat skollyftet.se som har blivit fått ett stort genomslag när det gäller sociala medier. Så att det tycker jag är den stora händelsen. Men jag skulle ju faktiskt önska mig en betydligt mer konstruktiv skoldebatt. Vad har varit mest minnesvärt under 2011? Ja, det har hänt massor med saker inom förskolområdet. Allra viktigast tycker jag är ändringarna i läroplanen med tydligare mål och större ansvar för förskollärarna. För oss på redaktionen har det också hänt massor. Allra roligast är att vi har fått sån snurr på vår Facebook-sida, tycker jag. Det är jättekul att så många läsare är inne där och tipsar och ger oss idéer och säger sina åsikter och berättar om erfarenheter. För mig handlar 2011 väldigt mycket om att det är det stora reformåret, såklart. Nya läroplaner för både grundskola och gymnasieskola, nytt betygssystem, stora förändringar. För våra lärare, våra läsare, så handlar det ju jättemycket om att sätta sig in i alla nyheter i kursplaner och ämnesplaner. Och det har ju varit jätteviktigt för oss på redaktionen också, såklart. Det andra som jag kommer minnas är den snabba teknikutvecklingen som har varit i skolorna under 2011. Allt fler elever får egna datorer. Man har börjat använda surfplattor. De interaktiva skrivtavlorna blir allt vanligare. Det här har ju funnits tidigare också, men jag tycker verkligen att utvecklingen har tagit fart under det här året. Och det är väldigt spännande att få följa den utvecklingen. Det ställer ju helt nya krav på lärarna och det är jätteintressant, tycker jag. Det tredje är att under hösten så har vi pratat mycket matematik och Björklunds mattemiljarder. Den stora satsningen som nu rullas ut 2012 till 2015. Och diskussionen kring det, om man gör rätt saker med pengarna, vad det kommer innebära och om eleverna äntligen kommer lära sig räkna. Ja, för tidningen Yrke då, det är att vi har följt nya gymnasieskolan som har trätt i kraft nu från hösten. Och det blir tydligare utgångar där och yrkesprogrammen blir mer tydliga. Och de ger inte längre högskolebehörighet och antalet sökande har minskat till yrkesprogrammen. Och det kan vara en förklaring att man inte får den här högskolebehörigheten.
om man inte läser extra kurser. Vi har bland annat haft ett temanummer om nya gymnasieskolan och vi har haft reportage om de här nya IV-programmen, introduktionsprogrammen, där yrkesintroduktion är ett av dem. Så det är väl i stora drag den stora frågan för just tidningen Yrke. Sen tidningen Specialpedagogik, där mest minnesvärda är nog själva tidningen har gjorts om radikalt och fått en ny grafisk form med större kontraster mellan långt och kort och tydligare avdelningar. Det här året har varit väldigt mycket kring legitimationsfrågan för oss på Lärarnas tidning. Och även om de flesta lärare tycker att det här är en väldigt positiv reform, så finns det en hel del problem och en del av dem har vi lyft fram. Till exempel så har vi hittat att särskolans personal är väldigt hårt drabbad av de nya reglerna, för att de är en väldigt stor andel som är obehöriga där som inte kommer att få legitimation. Och likadant med alla lokala behöriga i kommunerna, framförallt förskollärare, kommer inte heller att få legitimation. Det är något annat vi har tittat på. Introduktionsåret finns det jättemycket oklarheter kring fortfarande. Det har vi också skrivit en hel del om. Och fritidspedagogerna inte minst, som inte heller får legitimation, de flesta av dem i alla fall, har vi skrivit en hel del om. Så att det har funnits mycket runt det där som vi har granskat, och vi kommer fortsätta granska legitimationsfrågan förstås. Vad tycker du har varit mest minnesvärt under 2011? Det är många frågor som jag kan tänka tillbaka under året. Om jag ska plocka några specifika frågor som är minnesvärda, så är det nog egentligen från fritidspedagogens yrkesväg. Och då tänker jag på de frågor som har varit viktiga för fritidspedagogerna. Det vill säga att lärarutbildningen blev ett år kortare än vad den varit tidigare och ett år kortare än andra yrkeslärarutbildningar. Och sen tänker jag på det som har varit under hela hösten. Det vill säga att fritidspedagogerna inte fick en lärarlegitimation. Det har varit angelägna frågor som vi har återkommit till flera gånger. Och kommer antagligen att fortsätta med. Det har blivit debatt och det har blivit namninsamlingar och olika nätverk runt om i hela landet. Och det har vi bevakat. När det gäller hushållsvetaren och idrottsläraren, så har den stora frågan för oss på redaktionen har varit att arbeta för att det ska bli en tidning. Det är två stycken små yrkesgrupper i Lärarförbundet och det är två tidningar med två då små upplagor. Och för att få lite ekonomi kring det här så har vi då föreslagit att vi så småningom ska ha en tidning. Och vi är nog framme där nu, när det nu är nytt år snart. Och då blir det en tidning för en gemensam. Och vi har jobbat på det under ett och ett halvt års tid med gemensamma sidor. Och det har hittills gått väldigt bra. Vad kommer du att minnas mest från 2011? Jag kommer att minnas vår reportageresa till Norge. När vi gjorde några olika saker på olika ställen i Norge. Och så kommer jag minnas att jag har tagit över och börjat vikariera för Annika Sedinja som har fått barn. Och så kommer jag minnas att vi har fått hit David Henriksson som ska se till att det blir lite mer snurr på webben för våra tidningar framöver. Ja, hej. David heter jag, Henriksson. Ganska ny här på tidningen. Varit här i 2 månader nu ungefär. Och jag har bland annat en bakgrund som filmare. Så att tanken är att jag ska hjälpa till så gott jag kan med att få ordning på våra tidningar på webben. Ja, jag tror att det sammanfattar ganska bra. Till er alla, från oss alla, god jul och gott nytt år!